Ja, hej hej. Jag skulle nå kultur- och miljöenheten, fornvårdsexpert. Vad sa du? Fornvårdsexpert. Fornlämningar det gäller? Ja, det gör det. Jag kommer lika. Vad heter de, vet du det? Vad sa du? Vet du, vad är namnet? Fornlämningar. På experten, det står inte kanske, nej. Okej. Okay. Andersson här. Ja, hej, hej. Hej. Mitt namn är Ditta Retuma och jag ringer här från Jordbro. Okej. Okay. Ja, och det är så att vi har ju här Jordbro gravfältet. Ja. Och det var tänkt att ha träfällningsarbeten här nu när det har äntligen blivit kallare. Ja. Och idag är det ju otroligt fin dag. Här med vitt snö och krispigt. Men inga träd fälls än så länge. Är det någon som vet vad som kommer hända? Alltså, kommunen har ju lämnat in en ansökan om bidrag till oss. Och vi fick besked om pengar igår som vi ska fördela. Jaha. Så att jag tror att det är någon typ av beslut på gång. Men att vi håller på och jagar Anna Röst på kommunen. Som ju har lämnat in bidragsansökan. Ja, just det. Jag träffade henne igår. Ja, hon väntar också att bli uppjagad. Ja, så att vi har försökt att få tag på henne här på förmiddagen faktiskt i det här ärendet. Ja, toppen. För att prata hur det ska se ut och beslut och sådär. Ja. Så att jag tror att det är på gång. Okej, men är det du just som tar hand om det här ärendet? Nej, utan det är min kollega Agneta Åkermark Kraft. Agneta Åkermark. Som är Agneta, ja. Agneta Åkermark Kraft. Ja. Kanske du skulle kunna säga, kan du säga hur hennes e-post stavas? Nu ska vi se om det är bindestreck eller inte. Har du, jag kan skicka annars till dig, men... Ja, just det. Det kanske... Agneta.akermark-kraft. Det vill säga ett kort horisontellt streck, ja? Mm. Ja, inte sån här ner, där nere utan ett bindestreck. I mitten, ja. Mm. Ja. Och Agneta utan H eller några konstigheter, ja? Ja, ja. Och bara Agneta. Aker med vanlig K också, ja. Mm. Ja. Okej. Okay. Och så är det ett landsstyrelsen.se. Ett landsstyrelsen. Ja. Okay. Så jag tror att någonting är på gång här inom kort. Men, för vi har nämligen, jag nämligen företräder Östersjö urfolksförening. Och vi håller på och återupplivar det här hedniska stället. Och vi har sett problem lite med träfällningen, för det är två stora vackra sakrala björkar som har fällts där. Och lite andra saker. Men jag menar, för vanliga träarbetare kan ju inte sånt. Och det är ju... Alltså, vi tar ju... Vår roll är ju att se till att inte träden skadar, så det ska ju inte stå några träd på några lämningar kvar. Så är det ju, för att det kan ju skapa mer skada än vad det ger
så att säga, om det skulle hända någonting och träden rasar eller någonting. Och, ja, precis. För där här kommer ju det här, måste det. Mm. Här kommer ju det här konceptuella frågan, om det är bara ett gravfält eller är det ett levande hedniskt kulturarv där människor kan komma och gifta sig vid sådana här stora sakrala björkar. Ja, det är ju en annan sak. Men just det här att om man nu ska skjuta de lämningar som ändå finns och de som är begravda i det här, så ska man ju ta bort då de träd och buskar och sånt som växer upp på själva graven. För, ja, precis. Men det är det vi saknar. Vi behöver ett samarbete i det här, för det är precis, har du sett? Det är ju kommunen som gör, utan de har sökt bidrag hos oss. Så att det är ju det som är... För vi betraktar inte det bara som ett gravfält. För du vet att hedningar har inte ens ett enda tempel i hela Sverige. För det här är våra tempel. Och det är väldigt viktigt för oss att just... Det är som den här filmen Avatar. Allt händer runt det här trädet som var heligt, du vet, där. Ja, men det här får ju bli någonting man diskuterar då med kommunen, hur, om det finns någonting särskilt i något del som skulle kunna vara. Och då får man väl titta på vad det är i så fall. Mm. För vi bestämmer ju inte vilka träd eller delar av träd som görs, utan det gör man ju på något sätt i någon typ av samråd där. Och med då den fornvårdskonsult som vi har upphandlat åt kommunen. Mm. Precis. Att man har en dialog där. För det är det vi försöker skapa. Och, men det innebär verkligen att man inser det konceptuella problemet. Att det är inte bara ett gravfält. Mm. Och att urfolk i Sverige är redan diskriminerade. Både i tillgång till mark och tempel. Och man måste verkligen ge oss mer makt i det här. Och det blir ju väldigt mycket över huvudet som saker bestäms just nu. Och för att lösa det här har vi ju tänkt, jag vet inte, vi ska kanske borde sätta upp det på ett rättsligt sätt, någon slags tvist och fråga om. Alltså hur man nyttjar det här, det är ju inte en länsstyrelsen gör. Vi är ju tillståndsmyndighet och tillsynsmyndighet. Så ska man göra några åtgärder, markåtgärder eller någonting som påverkar lämningarna på något sätt, då krävs ju det tillstånd från oss. Så det är ju det som vi gör. Sen om man nyttjar gravfältet i olika sammanhang, så att säga, man äder, man liksom, ja, man kanske har teateruppvisningar, man, ja, vad som helst för någonting i det här. Så är ju det inte en fråga. Så länge inte lämningarna kommer till skada. För vi har ju en lagstiftning. Det är ju bara det vi på länsstyrelsen tittar på. Yeah. Hur kulturmiljölagen ser ut. Att ingen får åka dit och schakta bort. Eller att man bygger en massa hus. Eller man gör en sån. Det är ju det vi har till uppgift att titta på. Yeah. Sen vilka aktiviteter som är på platsen i övrigt. Det får man ju ha en dialog med markägaren eller fastighetsägaren. Som jag förmodar i det här fallet är kommunen, eller hur? Så det är det som är den stora frågan faktiskt. Är det, kommunen har inte kunnat påvisa några dokument som från urfolken att de skulle äga några avtal där. På något sätt så måste det ju finnas en fastighetsregister. Absolut, men det är sådana där kommunavtal som är självutlåtande. Typ. Kommunen säger att den äger all mark, du vet. Men det finns inte bevis att urfolk har accepterat det på något vis. Mm. Men det är ju i så fall en juridisk fråga man får ta upp. Det har ju egentligen inte så mycket med fornlämningen i sig att göra, eller lämningen som vi hanterar på länsstyrelsen. Jo, allt har ju med det att göra. För vem har rätten att fälla de här träden som är egentligen
hedniskt arv där. Och så kommer, för all juridik egentligen är alltså, romersk rätt. Träden är ju inte så gamla. Då var det väl ändå kommunens fastighet när de träden etablerades på platsen. De är ju inte mer, alltså de träd som ska fällas som jag förstår det ligger någonstans mellan 30-40 år. Jo, men tvisten fortfarande pågår för ja, men i varje fall, vi kommer inte lösa det enligt telefon. Nej, precis. Nej, det är ju kommunen, kommunen hänvisar till er och ni hänvisar till kommunen och det blir en sån där rundgång. Ja, men när det gäller fastighet och markägare och nyttjande av vilka som får, så att säga röra sig på marken, det är inte en fråga om för länsstyrelsen. Vi bestämmer ju som sagt inte vilka som får använda sig av gravfältet eller av den platsen. Det är ju inte en fråga för länsstyrelsen. Men frågan är ju vilka som kommer att bestämma vilka träd som fälls och vilka inte fälls. Det är det som vi är ute efter. Ja, det gör ju kommunen i samråd med den person som då är fornvårdsansvarig som har. Vi pekar ju inte ut vilka träd som ska fällas på länsstyrelsen utan har erfarenhet. De har fått bidrag hos oss för att få de här åtgärderna för att de ska kunna göra, eftersom det blir extra kostnader för att vi inte får köra in med maskiner. Ja, det har ju vi sagt att man inte får. Så att de ska använda häst. Ja. Och då blir det fördyrade omkostnader i det här och då har de sökt ett bidrag hos oss i den här delen. Och det är ju det bidraget vi ska ta ställning till. Vi går inte in och pekar ut vilka träd som ska göras. Det är ju kommunen tillsammans med den ansvarige som gör. Precis. Men det vi rekommenderar och som är en generell rekommendering. Det är ju att vi inte vill att träd står kvar. Om man nu röjer träd runt om. Att det står ett träd kvar som blåser ner om det blir en kraftig vind och skadar då det som finns i marken. Ja, men i varje fall så där har vi ju en tvist. För vi vill ha det här. Vi uppfattar den här marken som levande tempel. Och där har ju typ växt den här dubbelbjörken som har fällts. Och det har varit som ett sakralt ställe och den är borta nu. Och vi därmed vill ta över det här bestämmandet. Över det här territorium. Och för att vi ska kunna säga vilka områden är. Men då måste ju ni äga marken då. Eller få rätt till marken. Det är det som vi vill ju då påstå. Att på sätt och vis så måste det läggas in. Och vi har också filmat professor från USA tror jag han var i somras. När det var arkeologiska utgrävningar där. Som sa ju då också att allt som man hittar i sådana områden i USA. Som tillhör natives. Så officiellt. Lämnas ju till de här stammarna. Och man måste ju allt förhandla med dem hur man ska hantera och så. Mm. Och, men det här är ju en sak som så att säga får drivas rättsligt i så fall. Det är ingenting som vi i ett enskilt ärende så att säga kan göra. Och det går inte ens att driva det rättsligt för all rätt är romersk rätt. Alla jurister är romersk rätt jurister. Så egentligen så om man ska göra det här på rätt sätt så ska man ju sammankalla ett urfolksting. Ja, fast vi har, ja. Alltså så är det. Det är ju inte ett regelverk som finns i Sverige. Då måste man ju göra en ändring i den. Nej då, nej. Den regelverket finns alltid. Urfolksting kan man sammankalla alltid ändå. De är ju innan romerska rätten. Mm. Ja, det är i alla fall inte vi som kan göra det, utan det måste ju då. Men det gör ju vi som urfolksförening. Vi har Östersjö urfolksting här. Och vi kan ju skicka våra beslut till er. Så att ni, det är det vi menar med samarbete. För annars blir det någon slags. Men vi kan ändå inte, det är ju lika så, vi kan inte gå in och besluta om saker på den här
fastigheten på länsstyrelsen. Att det ska göras en massa åtgärder om inte några andra är med på det, så att säga. Vi kan inte gå in och styra heller över det här området. Ja. Så att länsstyrelsen har inget. Det vi gör det är att vi säkerställer att inte någon schaktar bort de här lämningarna. För det finns ju så att säga, lagstiftning om att man inte får göra. Ja, men i varje fall. Den grunden är ju klar, så att säga. Utan, tillstånd från oss så får man ju inte ta bort någonting. Men då pratar ni om stenar och om arkeologiska... Människor och det som ligger i vatten och det kan ju vara rätt och byggnader och allt möjligt som ligger i det här området. Så jag hör det lite dåligt nu. Det kan ju vara allt möjligt som ligger i backen. Vi kan inte skydda, så att säga, träd och växter som växer på, om inte de är, så att säga, i naturvården mening skyddade. Vi kan inte skydda ett träd som är 30 år gammalt. Det är liksom inte vår lagstiftning, som vi i alla fall inte, våran enhet, sköter. Ja, men i varje fall, jag har ju gjort det förståeligt att vi har urfolkslagstiftning och vi behöver bevara det här stället som ett tempel. Och så ska vi hitta varandra där så att vi kan samarbeta. För vi behöver ju inte, vi vill ju också få så fort som möjligt bort de här tallarna, va? Mm. Som har tagit över stället och gjort det till ett mörkt och svampigt. Och det är det de har sökt pengar för. Det är precis. Ju tallarna som är i 30-40 år. Precis. Men det här andra är ju ingenting som vi har vetat om, att man har kommit med björkar och så. Om inte de här träden mår dåligt på något sätt, då ska de ju inte bort bara för att ta bort dem. Nej, precis. Men i varje fall så har vi ju förklarat nu ärendet och jag har e-posten. Det är ju bra att du får en kontakt då med kommunen, som ju ändå är de som utför arbetet. Ja, ni måste förstå att ifall vi inte hittar varandra och förstår varandra bra, då uppfattar vi ju det här arbetet som vandalisering av ett tempel. Så delvis hade det redan skett. Och det är precis som i Avatar-filmen där man skär ner det här stora vackra trädet som förstör hela auran i templet och hela levande. För egentligen det här dubbla björken var ett sånt ställe där det är bra att göra fertilitetsritualer och giftermål och förlovningar. Just för att det är dubbelt stort björk var det, mitt i sån där domarring. Men sånt här tycker jag är ganska naturligt, att man har en dialog, och det får vi väl se till att det blir en dialog med kommunerna. Då får vi titta på de platser där det är tillsammans och se. Så det är det vi eftersträvar.